Anders. Jo, vad är vi håller på med här då? Vi har precis avnjutit en fantastisk frukost och alla har gjort varsina lunchmackor. Själv gick jag på fullkorn och mortadella och ost och vissa andra har tagit andra förmån. Här sitter Hoppe och analyserar väder. Hur ser det ut idag, Hoppe? Det blir regn idag, ryktas det. Det blir regn idag. Och vindar kring 5-10 knop. Ja, det blir lite mindre. Lite mindre, helt enkelt. Vad ska vi göra idag då? Idag ska vi delta i practice race. Vi hoppas att det blir många från vår startgrupp. Och det ska vara väldigt kul ute på havet. Så har vi ett lågtryck här. Som ligger över Irländska sjön. Låg där i natt. Så hade vi ett högtrycksområde som låg här borta. Det ser inte så bra nu. Men det håller på att vandra uppåt ditåt. Och lågtrycket går lite norrut där. Sen har vi en kallfront som kommer. Jag kan visa på den här istället. Nu är den här vriden lite. Så ser vi det. Lågtrycket där, högtrycket där. Ett även litet högtryck här. Vilken tid är det här? Kan knoppa vidare här. Ser ut längre fram. Vilken tid är det nu? Det här är klockan 2 i natt som kommer. Change your mind, so in love with you.